Nu har jag varit och hämtat lite mer rör till det här projektet. Som sagt var, vattnet. Det där finns inlopp där borta och så ligger då rör under hela vägen här. Och tog skaffade ett T-rör med ett lock på. Där planen är att ta in det i skarven här då. Och den skarven är tänkt till för att kunna rensa. Så man har en ingång här så att man kan se om det är tätt, vilken del det är tätt. Och likadant om man ska rensa på olika sätt, så det är ganska långt bort dit. Jag tror det är tre rör, 3-6 meters längder hit. Så då kan man rensa det och sen så ska vi ha ett par rör ner en bit här också. Och då kan vi komma ner här för att rensa neråt också. Och då är det ju ganska trevligt att ha förbereda på ett sådant sätt att göra ett litet inlopp här så man kan komma ner med rensfjäder eller spola eller vad det nu kan bli för någonting. Så då tänker jag sätta dit den där. Ja, jag har en del grävarbete att göra. Jag ska gräva ner de här rören som jag har varit och skaffat här nu. Så det är nästa del i projektet. För att komma ner och i marken med röret så tänker jag använda en korp och göra hålet. Pickaxe kallar väl vissa det som spelar Minecraft i alla fall. Ska se om jag kan komma ner här lite. Nu ska vi se, jag har grävt igenom här. Det var någon stor sten som vi fick ta bort där. Men det är ganska smidigt att använda korpen just för att bända loss stenar och lite sådär komma runt rötter. Så det har gått bra.
Men nu ska vi då se om vi kan, eller om jag kan, få dit det här röret och se om vi får lite lagom lutning på det. Så jag har lagt på sanden här då. Inte säkert vi får helt suverän vinkel här. Se om vi kan få dit det. Efter vinkeln är precis när vi ska knacka i då. Ja, det är väl typiskt här. Dök upp en sten här. Det är en stor sten här under. Vi har denna och sen så är det en stor sten där också. När det är en sån här bit kvar på det jag tänkte gräva ner. Så det får nog bli att försöka spräcka bort en bit av den här också om vi kan det. Det här är ju himla tur att vi är så nära hemmavid så att det går att köra med sladd. Det var ju här det hade varit rätt så behändigt med sån här batterigenerator eller stor powerbank till exempel en sån här slagborr. Det hade varit helt suveränt. Om ni nu inte hade varit nära hemma så hade man kunnat använda det. Vi får se, vi gör ett hål till här. Shut up.
så där ja. Det funkade ju. Vänta nu. Det saknas ju någonting här. Attans också. Jag har ju glömt att få med slangen till den här jordkabeln för elstängslet. Så här får det bli. Slangen kommer ut där nu och så har vi röret som kommer ut där också. Släpper ut här. Och så är det en hel del sten fram här igenom som vattnet kan löpa på. Ner till, ja, ni ser en sten där nere. Där går ett liten bäck där, men det är väldigt stenigt här hela vägen ner så att... Här får vattnet rinna ovanpå stenarna. Och så sätter vi jordspett här omkring i den här ytan. Det ska ju vara flera jordspett. Man säger ju att det ska vara ett jordspett per jord som aggregatet är på. Ska man helst driva ner det en meter också. Så vi gör någonting här och så driver vi ner det här. För då kommer ju vattnet att rinna ut ur röret och se till att marken är fuktig så att det blir bättre jordkontakt. Och så får det bli på det här sättet upp här igenom. Där det är nedgrävt. Och så har vi då rensbrunnen här uppe. Så vi kan rensa. Vattnet kom ju uppifrån tunneln där. Och då har vi möjlighet att öppna och se här om det är täppt. Den biten eller biten neråt. Och så kan vi sätta en skarv här också på den slangen. Så när vi drar in jordkabeln så kan vi dra ut den där för att sedan dra den vidare i slangen bort igenom marken här. Det får bli bra så länge. Så får arbeta
vidare med den här ytan för vedhanteringen här. Jag funderar på hur man ska göra den här med den här ytan. Har du något tips på vad vi ska göra för typ av vedförråd eller så från vedmaskinen, så skriv det nere i kommentarerna. Kanske har någon bild som du kan länka till eller så. Och när du ändå är inne i kommentarerna, så passa på att prenumerera på kanalen. I annat fall så säger jag hej hej från Sundhult.